Hej! Nu har det kommit Lidar-teknik till skogen och det här är en revolution för skogliga mätningar. I de nya Apple-telefonerna iPhone 12 Pro och iPhone 12 Pro Max som finns nu en Lidar-sensor som skickar ut aktiva laserpunkter över 10 000 gånger per sekund och mäter med hjälp av det omgivningen. Det är en liknande teknik som radar, fast istället för att skicka ut ljudvågor så skickar den ut ljusvågor och laservågor. Och det här har vi använt i vår applikation Arboreal skog. Så nu när du mäter diameter på träden så använder du just Lidar för att få en rätt diameter. Och följ med och titta hur det går till. Vi har ju inte haft tillgång till en iPhone 12 Pro än. Den kom ju först i veckan. Men vi har testat här på en iPad Pro som har den här Lidar-sensorn. Träd är ovala. Därför får man olika resultat beroende från vilket håll man mäter. Vi ser en liten systematisk överskattning av diametern. Vi kommer att testa på liknande sätt för iPhone 12 Pro. Sen kommer vi att åtgärda eventuella systematiska fel i kommande uppdateringar. En fördel med Lidar är att det är lättare att mäta täta granar. Du kan redan idag ladda ner Arboreal skog och mäta med eller utan Lidar. Lycka till!